Men jag sitter här med Sverigedemokraternas klimat- och miljöpolitiska talesperson, Martin Kinnunen. Tack så mycket. Och efter presskonferensen där regeringen har presenterat den nya klimathandlingsplanen. Så Martin, hur tycker du presskonferensen gick? Jag tycker att det gick bra. Jag tycker att vi presenterar en ambitiös plan som också är tydlig. Och det också visar ju på något nytt i svensk klimatpolitik. Att tidigare så handlade allting om reduktionsplikten. Nu jobbar regeringen och Sverigedemokraterna brett på många olika fronter, många olika förslag. Alla kanske inte är lika slagkraftiga. Men det här är ett arbete som kommer leda framåt. Och det kommer också inte leda fram till den orättvisa klimatpolitik som den svenska befolkningen fick möta tidigare. Skulle du säga att med den här nya klimathandlingsplanen att det nu är slut på Socialdemokraternas och Miljöpartiets sverigefientliga klimatpolitik? Absolut. Alltså det som Sverigedemokraterna har fört in i det här samarbetet, det märks ju av den tilläggsöverenskommelse vi hade till Tidöavtalet om klimatpolitiken som presenterades här för några veckor sedan. Och där är ju folklig legitimitet en grundläggande del. Så att genom hela den här planen så märks det väldigt tydligt att folklig legitimitet är en förutsättning för all klimatpolitik, och det skulle jag säga är det viktigaste bidraget som Sverigedemokraterna har. Det handlar inte om enskilda förslag, utan det handlar om en röd tråd som går genom svensk klimatpolitik idag. Vad skulle du säga att sverigedemokratiska väljare vinner på med den här nya klimathandlingsplanen? Framförallt att man försäkrar sig mot att vi kommer inte se symbolpolitiska åtgärder som kanske kommer gynna väldigt få hushåll, som vi såg med elbilsstödet som fanns tidigare. Vi kommer heller inte se olika former av styrmedel som kommer leda till exempelvis världens högsta dieselpriser. Det är liksom någon limit idag för regeringen att jobba med sådana förslag. Sverigedemokraterna ser till att den folkliga legitimiteten ska gå genom hela klimatpolitiken, genom alla områden. Och förhoppningsvis kan vi få människor att kanske börja tycka om klimatpolitik lite mer än man gjorde tidigare när det var Socialdemokraterna och Miljöpartiet som styrde. Tusen tack för att du pratat. Tack. Tusen tack.